15.02 i matte 1b, 14.02 i matte 1a. Ett heltal har inga decimaler, avrunda till heltal. Så har vi a. Har vi 9,8. Vår avrundningssiffra är 9. Och det är 8 där. Så länge från 5 till 9, då adderar vi 1, så blir det ungefär 10. B har vi 21,4. Och det är ungefär, avrundningstal är 1. Och den som är högre är 4. Då blir det, behåller vi 21. C 10,39. Det avrundningstal är, eller siffra är 0. Och det tre som är bredvid till höger, det är fortfarande 10. D har vi 401,72. Och avrundningssiffra är 1 och den till höger är 7, så har vi 402. Därför den är 7. 5 till 9 ska vara addera med 1. 402.